Försäsongens mästare SHE presenteras av Svenska Spel, handbollens huvudsponsor, och Smålandsvillan, mycket hus för pengarna. Känner ni mycket välkomna till försäsongens mästare. Programmet där vi i fyra delar ska lära känna 12 av spelarna i SHE lite bättre. Både som människor och inte minst deras fysiska status. Vi kommer att ta tempen på dem, känna efter vem som står bäst rustad inför den kommande säsongen. Som de brukar säga i just den här ligan. Ge allt, alltid. Nu kör vi. Försäsongens mästare kan spelarna få maximalt 30 poäng per program. Poängen fördelas i en fallande skala från 30 poäng till 6 poäng. Men nu är det dags för Patrik att förklara vad dagens gren går ut på. Vi börjar lite småbekvämt. Första grenen är bänkpress. 40 kilo ligger på stången. Det handlar om maximalt antal repetitioner på en minut. Reglerna är enkla. Raka armar och 90 graders vinkel. Jag ska visa. Kanske ni inte grejer där hemma, men ungefär så här ska det se ut. Nu har jag en dålig axel, men annars... Ja, så många som möjligt på en minut. Men ni såg, perfekt 90 grader. IK Sävehof, grundad 1950 i Partille, är världens största handbollsklubb och är regerande svenska mästare. Johanna Forsberg är fostrad i klubben, men hur kom det sig egentligen att hon började spela handboll? Det finns något i Göteborg som heter handboll i trean. Och då man spelar handboll mot andra klasser, och samtidigt då så hade en klubb provträning i handboll. Och så testade jag, och sen vart jag fast, helt enkelt. Och nu är jag här. Alltså medspelare, man ska hjälpa varandra, inte så här jobba emot varandra, utan vi är ett lag och vi är här tillsammans, då får man göra allt för varandra. Så att det är så jag vill vara mot andra, att andra ska se mig. Jag är jättedålig på musik. Det är mina systrar som informerar mig om vad som är inne i musikvärlden, så att jag har vågat säga någonting där. Norrlands stolthet toppar föga oväntat ligan när det gäller antalet resmil per säsong. Boden handboll har nu klarat sitt första delmål och etablerat sig i högsta ligan och visat resten av handbollssverige att man är i SHE för att stanna. Det är ju en resa. Man vet ju när folk tvivlade när vi gick upp till Allsvenskan och ska det här laget klara sig i Allsvenskan? Så man är ju så motbevisade och har fått spela slutspel i år och bara där, så att det är en hel resa man har ju sett. Jag började ju spela lite på högerkant liksom, och vänsterkant 5 minuter som junior, och idag är en större roll i försvaret och höger nia, lite linja. Så det är en hel resa. Ja, helst kött, älgkött. Pappa och brorsan och morfar jagar älg, så vi som alltid varit på hösten och haft älgkött i frysboxen. Så att hela och vara ute i naturen mycket. Ofta till stugan och paddla lite kanot och ja, men fiskar och sånt, och det umgås med vänner framför allt. Framtiden. Vi får se vad som händer och hur, om man tänker utvecklingen de senaste 20 åren. Tänk 20 år till framåt. Vad händer då? Är det flygande bilar eller? Nej, men ja, framtiden hade jag valt.
Jag brukar vara den som är DJ i omklädningsrummet och väljer alltid rock, men ingen annan vill lyssna på rock. Jag slår på AC/DC i smyg och de andra bara nej! HK är nykomlingar i SHE och lagkaptenen Elin har varit klubben trogen hela livet. Det känns helt fantastiskt. Det känns så himla roligt att få vara del av det här laget. Och jag gick upp i A-laget när vi åkte ut i Elitserien tror jag för 10 år sedan och har varit med på hela den resan när vi åkte ner från Allsvenskan till Division 1 och vi åkte ner därifrån och sen fick en gratisplats kvar och bara kämpa oss tillbaka. Så det känns så himla roligt och ja, så jag är verkligen kungens hjärta. Så att få vara lagkapten för det här laget är jätteroligt. På fritiden så älskar jag att åka skidor och få åka upp till fjällen och åka utförsåkning. Tycker jag är helt fantastiskt. Så att göra det med familj och vänner tycker jag är jätteroligt. Ja, men då bor jag nog i Kungälv i ett hus med min sambo och har förhoppningsvis barn. Och hoppas att de barnen kanske spelar handboll och tränar och ja, tror jag väl att jag gör. Och har något roligt, intressant jobb. Den första grenen är avklarad och vi kan konstatera att Jessica Ernbring toppar tabellen efter imponerande 24 repetitioner på 40 kilo. Elin Sige och Ulrika Olsson har båda 19 repetitioner vardera och delar således på femteplatsen. Detsamma gäller Jannica Wiberg som delar 9:e plats med Viola Paulsen efter 13 repetitioner. Försäsongens mästare börjar lida mot sitt slut och efter den här första tävlingen så kan vi väl konstatera att tjejernas fysiska status, den är riktigt bra. Vi är tacksamma för att ni har hängt med oss. Snart är vi tillbaks med andra avsnittet av försäsongens mästare.